Arna i kappingen om FM-heiti og i kvinnohåndbolte 2018. Og det har leia så såleis at det nøyet vi hele trimon finaldeston. Fyrsta finalen Mikokvalte og i hatten i Holsi og i havn enda jo vi Kindlesikre 1916. Så var andre finalen her i hatten i Vestmanna og i Jar, ta vann vi og i F. Det slutter var 25-22. Så 3 mål Amoni og i Bavendesnon. Og etter rekken så skal han 3 finaldestren ta spelast og heimavøtlet Tjatoilinen som var best i grunnspillen. Så vi fikk 3 finaler i kvinnekappingen i år, og så det hvor vi stinnaster nå, ta vi avstenter. Kintel vann 4 finalene, vi F-vann finalene. Så på Stad Kristiansen det gjørligt at møte hvor best Brynjaver til affæra stavet i det? Ja, det får vi så suttja, men jeg sier jo at jeg helt av VF var en liten favoritter ut fra Disney og Jar, og eisen ut i at her jeg heimavøtl. Det som kan spela in till eisen hur friska spelare ut i att det 3 dyster och på stottat och på 4 dagar. Så tar för eisen att spela sin in i det. Och så det CHVF hos och jag riggar väl till skjuten CHVF och om tar har samma momentum. Ja. Du kan se här när kvart kommer samman i hallen här i Västmanna. Det viskar för mig som det är inte frialigare i det. Jag vet inte till fjolter eller att det dagen till på att han har till Romalarach och Jorskvald eller vad det är, men det viskar vara frialig. Men det är ju det är nekvital misslyckan som senast och nekvifärne guld och nekvifärne grönt. Men det är så det. Det var mer vad ju gör. Jag hade det. Ja. Det är sånt det där. Ta ska man vara frialig. Ja, jag hade det är bara det att det ligger i Lucas som köpt och jag kon att sånt där ta firma köpa flaxen. Nej. Men det kan vara att lägga få hött. Follow ja, ja. Men det lyckas med till Arden. Ja. Det är stämningen Arden. Jag vet inte om det är någon anlitsmålning och så i morgon och så där väl. Det är alltid släkt över. Ofta det är en layer där så är det öl råkan i fjärde. Ja. Och spårningen reisen det går så happy att spela såna kvar dister ta i mästerhet ska outgöra så 3 mot diston till nästan om människans likor att spelaren att spela trutchar dister efter en vecka och spela down där. Ja. Tar man ska ta det trio outgörande finalerna. Det är akkurat det och det är men det är så en pass out och hur ska det ganska välja att det vara ett större glopp i mitten. Men det är lycka för båda parter så. Ja, det är det som är ja. Så är det eisen går så väl linjen ristet och är i mitten för är det bättre vändning och för över Kintel har kanske en yngre hopp än VF och om det här fulla speter på att här trimmarna. Det är till minnet att det var ju Balta faktiskt en rättligen härran dist i Jar. Ja, det var färdigt till Stalle. Det man säger Ja. Vi hade där akkurat de samma spelarna till Anche Brötning går. Vi kan nämna där Heimali VF, Fria Petersen, Ragnhild och Hejon, Kristina Grigsaite, Louis Ingdorsdotter, Tora Selay, Agnes Olsen, Lilian Churus, Ingeborg Olsen, Marianna Holm Jakobsen ständer i listan med spelare Chem. Dorita Kristoffersen Jojic, Jacqueline Doros, Ranti Virgarsdotter, Sara Björk, Kate Fredriksen, Jorun Gottmundsen och Heidi Maria Axelsen. Jachinle, Maja Dragoljubovic, Alta Elskare, Marianna Garsdotter Estberg, Bara Krostai Hansen, Benta Baradötter, Osley Sunadötter, Björsta Johansen, Anja Eliasen, Björsk Brymnes, Suna Krostai Hansen, Tori Arga Samuelsen, Birgitta Morstansdotter, Lia Doros, Sölja B. Polsen, Gurun Restorff och Runa Brymnes. Och spelarna har varit hit upp nu, något så länge, och då vantande innan till nu, här farnar av att någon så till det allra senaste fyrräkningarna det senaste pep-talk omfärre som har varit nu, och nu i hese stånd renna spelarna i Vötlen. Först Kintel och i Grönon, och så gärna varit det heimalige VOIF och i Golon som kommer in av Vötlen nu. Och jag räknar vi att upplägget är nödvändigt att säga att det som kan Kintels ska lösa bättre i mån till Disney Jar det är att
få bättre uttryck ur den öppna chansen och sånt där. Brände Negva Avijar och så hade jag ganska möjlighet till att flytta om och på några spelare och några position. Och här vill alltså spelare presentera er. Ja, det är några år sedan att VUF var färgmästare i kvinnohandbollen. Där hade några goda år, men i halvt det är inte så igen nu. Men nu tycks det som att här är klara till det. Och jag tycker att det är nog stört vanbrott om det inte skulle ädnas där. Monto i här är stor favorit till att vinna sig kappingen nu i år. Ta vunnit ju Esten släppa kappingen. Och där har vi ju Lucas som styrse vi tar kan man säga Västmanna spelaren som där har saknat kanske en kvar som har spelat i Örnfjäll och vann och nu är det Lucas som ädnas där med att räcka alla i rätt efter och så tycker vi att det är Lucas som tar som Västmannigar tror efter att det för ädnas nu. Ja, och Esten har ligga lägga Esten väldigt åt böten och vi bort i kaffengar ja. Så det här har en gåan och Brian och jag känner det ju här var ju mästare i fjör. Så det är ju mästare Lie som där kappas det mot VF. Ja, och känner alltid är i finalen om jag alltid 5 eller 6 första året. Ja, det första året är ju Kintel nog ver samma med nästan men en större mån Kintel till att kunna som över stays bäst i alla senaste åren. Ja. Men vi kan så nämna att Bergelin och Manklat fire helt outgörande spelare och vi nämnde ju George VUF där Marianne Holm Jakobsen som är så mycket skatt att hon färdig spalt och Kintel är det så Anna Brymnes som är väldigt en av de mest tojande spelaren där har haft i varje år som inte är i förrjun. Ja, och det har saknat ganska Kintel i år att det har saknat skyttan som kan hoppa upp från 8 minuter ganska 20 meter och köra mål. Det var ju allt avgjort i George Mononon, han blev det blev allt avgjort i ärefinalen och i Höjvisöten i Jar och här var det spännande till det sista och det var alltså Höjvisingar som inte vunnit mästarhet i manshandbollen men nästan gav dem om ticka motstånden i bakom finalen. Så för att vara klart att färre under distan spelarna är då presenterar er och gör att det senaste uppbyggningarna är en distren börjar. Så på det så tjockas näck orska i rätt och spelar någon och där är de mättare att spela men här han dist efter i det. Jag vant det från Sucha som tar löjer ut av disten att ta från Thomas tankarna. Ja. Och vi var inne i Jarreisen att linjen skiftar inte ta näck på. Nej, det är just det. Det är som spelare som spelar nästan alla tyna, i alla fall backspelare nu. Det är kanske att undras då att vänjaren inte större mån har ekonomisera, men det kan vi att tar häva Lie som de vill bruka och så är det öliga ganska stora för utfallande dyst någon bestar tacka för näck bort men till GV att inte klarar att spela vi fotboll säcklorna helst. Nej och att lägga det här bruk för på pass. Nu ser jag att en bröding var så och jag Disney Jar här Jacqueline spalte Atlantisten och hon börjar in i avanchen efter nu och hon har en röntenar som kanske är manglar i det förra Disney i det första för att hon har i nekmonfinalen. Ja. Så jag kände hur det var nästa att en av de mest tojande spelarna som det redan helt unga Marianna Estberg och till inte dosmala hon har inte knö till att spela så näkvar dyster det om det kan man säga. Det står ju nu i samband med sig och Anjo kapitän så var det fyra här de spaltat på Allas Linnon och så igen och Anjo Linnon har måste lägga dyster runt på. Och Kintel ger en brödning här vi ser att Sölja börjar avanchen och tar Asan av vänken skorar ett litet jar så tror för över högra vank och Marianna spelar högra back. Ja, och Jonas spelar vänstra back så det är spännande att se hur Stefan räknas. Ja. Så det ström börjar över till VUF som är färren och i alla upp då tar bollen in Amina till Agnas så där Lilian Choros som vill inte ansvar för första brukslem.
Och Dorita till Agnes atter. Så det Kate Fredriksen, Dorita och Lilian mittfyra. Atter till Dorita. Och mittfyra till Lilian atter. Och hon och Agnes har bytt nu en löte så regnar där vi en inspelning av strykarna men Kintel spinner på Petra bollen. Och där missar bollen ut av vattnon. Sinter trillvande början här isne. Finish närmaste spelaren. Och vi är fattar i alla fall. Och det är Dorita innan mina till Agnes. Så är det Lilian. Agnes efter så igen Dorita. Och Agnes mittfyra. Fintar. Och gör det till Dorita. Och där blir det frikast till VOIF. Och det är Tijan. Dorita till Heidi Marie Axelsen av Vansnon. Agnes. Amine till Dorita Kristoffersen. Så innan mina efter. Och ett ontronskott. Och där sitter Agnes Olsen. Ett fint ontronskott. Och som snyter mig och inte smalna. 1-0 till VOIF. Och så är det Kintel som är sin första alloppe. Och Suna hon skjuter bana vägen mitt i mankaren av VOIF. Västmännigar färdas som i allopatter. Agnes till Liljena. Till Jacqueline Doros. Så är det Agnes mittfyra till Dorite. Heidi Maria. Och Agnes till Liljena. Agnes atter, så är det Dorite. Det är fler botten gänka i backkedjarna. Så lever Dorita upp. Langa till Maja för händerna fyra och Bjarkar. Och botten är färden. Atter bäge nät och mal. Och så är han finchen innan vatten atter. Kintel i Allopen. Marianna. Och botten vill spalta ut av vattnet. Där gång. Jag vill strilt till Kinley och i allos parten dessa första lötena. Här var mistbotten och shot i Vergaren och VOF atter i Allopen. Och frikast till VOF. Kate Fredriksen. Så där Dorita renner ja så där så hesa för runt i Agnes i Söjna. Och så utspel från Kintel Smalnon. Bollen ner till Sune mittfyra. Fyrne motor. Och tar det frikast och gott kort till VOIF. Bara han sen ihop botten mittfyra så är det Marianna. Vinströmejen till Sune. Och vi söker netto Tori och högra vanchen nu. Så där mittfyra, bara Hansen. Hon skjuter mot Malnon men räcker inte Malmö. Utspel från VOIF Malnon. Agnes räcker vid botten framåt av vattnet och lever upp och skjuter och sätter han tryckt i nätet. 2-0 till VOIF. Spalter är det, slasher 4 minuter. Kintel efter i Allopen. Och botten blir spalter ut av Vanchen och så är frikast till Kintel. Ja, men det går början så kände här att han har 4 minuter. Ja, och där tackar han upp på med och VF viskar inte friskare och Agnes visst här Agnes valt jag snägga on this to och vi ska ju få bildbukt om Agnes så vill det tungt. Ja. Så har vi det skärgåse hur ser han den här nutja uppställningsja Kintel kan fungera det här har smita en par bästa bort långt och haft några skott som är bara i blocken så VF. Ja. Så helst har man så röjner såna uppsättningar så måste det vara en idé i hur ska spelas då. Ja, letar man nästan efter succén och för styrka Charles ja. Men det är helt tydligt att Destiny Jar och Mikkelfeld här meshas. Det skulle säkert bruka sig 20 minuter att komma igång ordentligt och mesha susen. Ja, så är spelet upp till 24 minuter farner. VOIF 8-2-0. Och bara han känner ihop botten ut för den så där Marianna. Så där Suna. Där sitter sig center Arvis som är skiftar där också kött och Röna varierar center uppställnings ner. Marianna och botten ner. Röna för Jacknon. Och hon skorar
Och i sån erkända läge så tar hon Lucas som sägs i egna händer, vinner sig om Bergegaren här och skorar till det är första målet så. Känner så där Lilian Joros. Hon stryker fram vi lever upp och skjuter och sätter botten väl upp i hoppne till 3-1 till VOF. Så där kände Latter, Suna och Marianna ut av vanchen till Tori. Vi så just nu att VF väljer på en annan måte. Nu Jacqueline lite av vanchen och Chatori och Hindersen har nästan varit uppe i abatchen så. Ja, det är så spännande hur Kintel så alla gagnar det här. Ja. Marianna här och högra batchen nu ut av vattnet. Det är också som bänder då att Kintel är släck mött upp här så är mentalt lända ner distan. Ölian är stora grundläggande tekniska filer här till första lötna. Ja, simpler elvingar som vet. Aja sitta. Ja. 5 minuter farner. 3-1 till VOF och VF får ju Alopem. Dorita till Agnas mittfältet så är det Lilian Joros, Jacqueline Doros och Agnas. Så är det Dorita. Väl innan strykarna ser det okej det räcker stanchen men öjla gott spel till VOF. Och Dorita visste här att hon är sannolikt eisen i eja för ören ända lägg upp för shotta. Go inspelning Joanna. Ja, hon gick väck och gör som om hon är här och lägger en flottan boll in i strykarna. Ja. Så kommer Osle Sunadotter in av vanchen 4 Solei halt igen. Och ja, Kintel i Alopen. Bara mittfältet till Marianne och högra backe och Suna och visst att här har liksom på om nu en av löten. Och Marianna lever upp på skjuter men Kristina Bjarkar. Kristina Grexite Bjarkar skotten hon. Det är faktiskt första Bjarkin som hinner skottet Kintel av ja. Utanför det. Det tror jag. Rammarna och VOF i Alopem. Agnas mittfältet, högra med till Doriten. Agnas åter. Så där vinner så en Jacqueline av vanchen. Så där mittfältet Lilian Joros, Dorita och Lilian. Och hon skjuter men här fick Maja handen av 4. Och så är det Kintel åter. Suna till Marianne. Ut av vanchen till Dorit, nej till Tori. Och ta lyckas köra första rundan från Hino vanchen. Och så 3-2. Och vi är fattar ju Alve Agnas renner på Jacknon. Vi är Hilton. Och tar vi frikast till VOF. 6 minuter farner. 3-2 till VOF. VOF i Alopem. Agnas mittfältet, Lilian Joros. Och så där Dorita mittfältet åter, vänster med till Lilian till Agnas till Dorita till Heidi Maria till Dorita. Och så där själva Agnas som rör sig vid skotten och där skottet la bollen detter ner att han är ända i Kintels paraden och tar frikast till VOF. Agnas till Dorita. Innan min åter. Så där vänster med. Här är det Lilian Joros. Så är det Jacqueline Avansson. Och mittfältet åter Dorita spelar åter till Agnas. Så för en innermot över bollen åter till Dorita och är i ränning. Så är det en lyska boll in i strykarna till Kate Fredriksen och där är det så till frikast och guldkort till Sune Hansen. Och vi här är gott plats till strykna till att kommer fram och skjutarna kör vi. Och här är det Dorita. Nu stäcka. Nytt frikast. Så det Dorita och Agnas mittfältet och skjuter och här får Maja täter av bollen. Vi har haft den här tvärgåva Bjärgingar nu. Så Kintel åter i Alopem. Och Suna. Blir Hilton. Frikast. Bara till Marianne. Marianne spelar högre med i batchen. Ja. Inte minst med. Ja. Det är så att det bestämma till henne låter gå sig. Ja, och det är nog för jag vet om Suna kan köra man mot man i vänstra. Ja, vänstra batchen. Ja. Bara i bollen mittfältet. Bjärsta. Suna, så där Marianna stöt mittfältet, sätter fjärde och vi ser domarna tar detta bor in i tajen hon och Lilian. Ja, och här var plats för när släppt bollen vi är till barriär så var bara prova för. Men Kintel kom in i distnatter spekliga. Ja, för nu är det 90 minuter nu, ja. Så där
Marianna får bollen mitt fyra. Så vi gör till Sune och missar han. Att till sig här nekve tekniska feilene som spittla kynde spela. Nek flere hooks i en VF. Ja, VF är just en och kynde just fyra. Ja. Så och det var spalt 20 minuter. Ja. Nutje och en halv minut i färden. 3-2 till VF mot Kynle, men inte så samförande handbollsspel än halvtid. Och så är flott mål från Heidi Maria Axelsen och högra vanchen. Hon gör detta samma och gör en fint lopp. Ta inte han alltid av stånchen. Men Lullokajst. 4-2 till VF. Och Kyntel i A-loppen. Raina Brodde Jöknon. Bara stäcka här. Tror jag med det kast. Så är Birgitta Morstad stötter i A-loppen. Hon plejer att vara mest i värjene. Jag vet inte, nu ska hon vara i A-loppen. Ja, det är lika att få pauser. Ja, nettopp så att du kan få en stäck och till zona halvtid som är utanför nu. Och för kanske in och strykna i vatchen. Så det bara. Och Marianna rönnar skjuta, men för en ända då vi Hotman Castle Center, ja. Det har inte mist att det är alla på skott någon, men här är väl en blockada utline en VF hand i mitten. Nu tar alla till Center. Asle Sunnadötter. Så där bara Hansen. Så där Marianna ut av vanchen till Tori. Hesa för teker men så för Birgitta Fetra bollen och ta ända vi brastkastet till Kynle. Ja, det var så sen. Omreppe kan veta för här. Och det blir Marianna Esberg som ska tacka brottkast och Ragnhild Auhejon alltid för mål. Och hon sätter bollen i nätet och så är 4-3. 4-3 till VOF. 11 minuter kvar när du fyller hålla i kärn. Så är det VOF åter som fyrer all upp. Angelman Sverige än här det någon Akna Smith för till Liljana. Liljan Reiner här snärar om sig själva och Ver Hilton. Frikast. Frikast i färre. Akna ser upp Smith för högre med in till Doreten innan med in åter. Agnas till Liljana, Agnas åter, så Dorita. Och Agnas Persson in motor, så kommer Kate för första botten, Dorita till Liljana. Så för Birgitta ut efter henne och så kommer Dorita rennande här och fair plus och tog i skjuta men hon räcker inte målen. Så Kyntel bara så är det Suna, så är det Marianna och hon räcker stancherna kvar för första botten till VOF. Till VOF. Så för VOF åter i allop. Ja, och det är rätt i högre så jag inte släpper till fätte men det skor det inte. Nej. VF har rönnar på skjutarna igång. Glöjer alltså skjutarna inte än kommer lugga väl igång så VF som gör. Då det har haft väl runt och skott vi syna vad för nu gör Raktion. Ja. Skorar en på allt. Ja. Doritan till Liljana. Så vet jag inte vad det händer. Vad som är det för dem? Vi strykan över skrina all. Men där till uppbyggningen är den samma jag vet. Där får några flyttningar och några krossar så låt säga att annars först Liljan ett Dorita komma i höger för och skjuta. Slatcher 13 minuter för när det fyra halvleken. Här är 4-3 till VOF mot Kynle. Kyntel i Alopem. Suna Hansen till Marianne Esberg. Bara Hansen. Och Suna för in motor. Så är det Marianna. In av strykerna. Bjärsta fär inte fätra någon. Men det kör han tar gole. Men domaren har brukslov att säga att det ska vara frukast till Kyntel. Marianna. Och bara Marianna efter. Vänster med in till Suna. Roa för i Jöknon. Och det går som för bråtand in i mitten. Men det är ett något stycke och det har frukast till Stein. Så det bara. Ut av vanchen till Dorite. Nej, bra. Tori. Så är händerna uppe. Så är det Suna. Och nu rensar vi skottet, men det lockas inte Kjallamon. VOF är steg och bottnon. Aknas för vi någon. Atlanvägen. Och räcker i stancherna. Och smyger sig. Ja, hon för ligger väl för att ta en för vid bottnon. Och men så ser Eisen här att bara hon rör kommer jökten här men här är inte power i benen.
Det är för så slatcha till väglägaren. Det samma Suna, hon är några jump för hon klarar inte ordentligt att tråka sig om nu. Men Kintle det här är nödvändigt att köra ut för isen. Nu ser det ut som att det bara kör det pressspel och köra man till man. Så det Marianna. Jag har luckat sen, hon har det. Japp. Marianna Geist efter Esberg som han enaste verklig skytten Kintle, en som kan fara upp på skjuta. Hon fick här i Hesberg. Så det 4-4. Kött förra halvlekarrunden till om en halv minut. Det är 14 och en halv minut till färden. Och inte näck mål. 8 mål kommer. Jag ser här. Jag ser här 15 minuter som nu köttar det farner. VHF i Alape, Agnas till Dorita, till Heidi Maria. Dorita, Agnas. Dorita atter mittfyra. Atter till Agnas. Och Agnas kvätjer hon vill helten och vill lyckas som fort nyra knöjene och det blir frikast till VHF. Agnas atter. Så är det Dorita. Och Reina kom upp på skjuta och Reina spelarna strykna. Lukas inte. Halvt kändes kvinnor på han. Ja, och så är det att det ser shot all upp som ger underverster. Reiner. Och här att den skott runt men på så där att den är för att rätt. Tvär skott runt Chinley ner all upp med Kristina hon perfekta botten. Ja. Först var det Birita som rent sig här men det är nästan inte och så lofta i Marianna botten och hon var reisen igen går stöve men ja, hon var nog så spuskar och kanske vet det är förnuftigt bara att varva bollen och runt att byta upp att han också pressa alltså Inge han tar time out nu och isen till att alla spelar så vi är för vi kör kort. Det så vad säger vi 4-5 minuter nu. Ja. Men 4-4 och vi då kan ha spelat i 15 minuter. Ja, 15 minuter ja. Ja. Nej, alla spel gång direkt jag bara först. Och det är isen nöglunda som gången i hinnon distan isen ja och skulle pröva skjuta på att hålla stöden vid en touch. Ja, det var det i banan hindes. Ja, så det är liksom kvart liv här först liksom stundes är så två mål fram om så. Ja, där få ordentlig evitage. Ja. Ja, så är det klart att börja efter. Till VUF som följer alla upp. Och det kan nästan vara tutningen du vet. Och det ska det nu göras. Det kan nästan spela in. Ja. Att det är något så varligt spel. Jo, så är det. VUF, det är... Ja, nu ser det som en känsla här en ära uppställning här i Värjene. Det kommer Sinter långt fram nu. Jag vet inte om att det bara är så lätt. Det tar VUF i övergång. Tar vankern rycker in så för att ta fram och skjuta här. Ja. Dorita, Reiner och bra till Jöknon. Och kan se där 2 minuter till Sune Hansen för Kjellberg. Hon var för sig och kommer så hänga att då man här är nog så konsekvent där och vi till här spelen och jag släppte spel och ölja här. Ja, det blev nog så här för inte så helt det distrikt. Ja, det var inte spänt att sitta till. Nej. Nu hade vi fram och uppa sen där och ja, så har vi det första Marluda stövna här av ett någon till VF som är en spelare mer. Lilian Joros att det fick mål. Och så är det 5-4 till VF. Kjentelatter och i Alape. Bara så är det ut i vänster så igen. Osley till Bjärste som är kommit ut att spela nu. Och Osley till Bjärste innan mina till Bara. Högre med till Marianne. Bara. Osley och Iveron till Marianne. Så det bara Hansen för innemåter. Atter till Marianne. Så det Tori här högra vann i det. Och Marianna Reiner av finta. Kemenaka AVS och då vann till Osley. Så det Atter bara. Så det Marianna ut till och så missar det botten Atter ut. Ja, vad till någon. Det är Atter. Agnes mittfyren. Högre med in till Dorite. Så det Heidi Maria. Agnes mittfyr Atter.
Spelar botten fra sig Mr. Main till Lilian Djuros, Agnas, så där Dorita Kristoffersen, Agnas mittfyra, Lilian Djuros tvärtom och Dorita skjuter inte i vromma till Liliana mittfyra, Agnas släpper upp, skjuter och i nätet. Hon får han i nätet, så är det 2 mål av månne, 6-4 till VVF. Ja. Och i uttalsspel från VF och Ja. vi ser först för att VF är 2 mål framåt igen. Halta ja. Ja. Nej, det var 3-1 och så. Ja, Det var okej, ja. det var det. Ja. Så för Kintel att vara fullmanna åter. Sjona Hansen kommer av till nu. Men det är inte några skyttar till Kinle som fjå är utifrån. Här har vi sett bei Liljana och Dorite och Agnas kör VF mittfyra. Alltså att backchetan skjuter till Timon. I långt i mitten kör Kinle. Bara i ranch skott igen. Nu botten ner för att Marianna. Och hon är den enaste. Hon högte han i stancherna och i nätet. Så är 6-5. Han ligger ner på Marianne. Öjlan är ja. Så hinner shot inte samma mål som. Nej. Så där Dorita, så där Lilian för en motor ut av vanchen. Jacqueline släpper in. Men hon får inte mål. Och så ska Kindler röna och köra shot all upp. Men det tar det rollet. Ja. Och vi saknar det Eisner jag tar Leo som först torrt att släppa handbromsen i kontrafasen. Ja, jag hade att stora systern hej att little systern på 1% botten av stan till Tori vart som alltid färnast där. Ja, Kintel ju alla fem. Botten är Tori och högra vänster. Så det Marianne Atter, Tori och frikast. Osley till Marianne, så där bara. Tori högra med. Marianne mittfyra efter. Så kommer bara han släpper Jacknon och skorar. Här så vi så härna första för renna och Jacknon och så är 6-6. Ja, gott all upp till Kinle. Börjar vi en övergång och så lägger där press retur. Och hon kommer i fjärde. Ja. VF fattar ju alla på en. Dorita. Till Agnas. Till Liliana Djuros. Som inte blir mansvärd i det. Och Agnas. Kate. Och Dorita. Lilian mitt för nu. Räcker sig till botten. Lämnar upp. Skjuter en annan för ett fritt mål. Efter ett fritt mål. Hesa för nere i golvet. Så en underhandsskott. Ja. Och det är att det här vi att målmän tar i mål men inte hava där innan. Vi ser att Maja har bara haft en tvärbjärgning där. Ja. Och Kristina har haft en tvärbjärgning Eisner, ja. Ja, undras då att jag kände inte helt bra mansfärgen. Hon hade tvär mansfärgen en stora parten där. Ja, men det är inte grund till en långt nu, va? Nej. Det är bara till ena målet. Amon. Spalter är då 20,5 minuter och här är 6 till VOF. Kindel Alope, bara. Och så är det Marianna och Kristina Bjarkar skotten från henne och VOF färra botten. Ja, och ingen tår att investera och jag kontra Alope. Det är spacera nian. Ja, vi har inte ordentligt kört all upp sig i behöver. Nu får Kindel man Sverige efter. Ja, det är något jag bara inte klarar ut. Det skiftar bara ut och varje och alla. Ja. Han är inte nära efter så. Till och så fär VOF mål helt upptalega till Heidi Marie Axelsen. Hon över och Jackson tvärfyra av vänster hon skott mål på färder. Och hade väl klara. Illa männen var klara och målman Kinle. Att hon skorade det hon var ekväldigt upptalega. Hon var inte vänster hon är inte vänster hand att sätta här från. Men Valver så nu 8-6 efter. Ett öle gott mål. Och så är det Kintel Marianna till bara. Sona. Och så skiftar där center bara för till höger och Marianna för Namina och Sona till vänster. Marianna har mitt fyra och så går till Sona och hon Rainer vinner sin om men tar täckarna. Efter ett gott kors till sig till Sarup Björk. Frikast till Kintel. Marianna till Sona. Marianna efter mitt fyra. Höger med till bara. Runt efter.
Marianna. Så är det bara. Och så är det Sona och så är det Vanchen. Och här satt han. Och det var det hentan Solheim. Sölja Paulsen. Ja, första målet henne. Hon är bara 16 år alltid. Ja. Och så är det Dorita som kom vi fer här men fick det inte att rycka ordentligt. Frikast till VHF. Här är de spalter 22 och en halv minuter och här är 8-6 till VHF. VHF och Alpe. Hej till Maria, Dorita, Agnes, Lilian. Agnes efter. Och Lilian. Dorita i fer, läpper upp, skjuter och skar. Nej, svinnar det. Ja, det var svinnar det. Nej, Dorita vill inte vara så häppen vid skott någon idé som vi gör. Jag tycker vi har mest reisande distan i jar. Så skjuter bara Kjellne en hela meter om han fyra. Och Dorita fick eisen en skia och mot ändan av distan i jar. Ja, så att hon ser det inte så lätt. Eva som har gjort. Ja, och då är det så bollen nu. Reiner ströjar sig i Jacknon och så 2 minuter till Gordon Arrestor. Akkurat kommer in till Kjellne. Det var nog så strängt men han säger att hon har pitchat upp till halsen. Ja. Men det verkar som då han lukar som far i infight för på också. Hon är inte väldigt lägare här och så ska han lukka testa. Jo. Så hon fick det optimala beslutet. Ja. Ja, så är VF framvis i Alopen. Lilian hevrar mittfyren, så är det Agnes till vänster, Lilian mittfyren. Ja, det var faktiskt väl säga domaren. Fett. Ja. Lilian rann och lunch över bollen. Och så är det en kintel med här var alltså en i Alope som en affär i Alopen. Det håller annan måste rätt till utvisningen. Så heter alla på klara mot där. Malmö är inte ut så där finns en innan där. Ja. Då spelar vi Onko Malmanen, Kinle och Tori. Så där Marianna visste med in till Bare. Marianna mittfyra. Så där Tori. Marianna efter. Bara. Vi kan köpa bara. Över Hilton. Frikast. Frikast is to teacher. Marianne är botten mittfyra. Ut efter minsta ströjan. Bara. Så iver om till Tori. Kanske Tori. Läpper upp, skjuter. Makt om han fyra. Så där VHF. Utspel från Malnon till Dorita. Iver om till Liljan. Liljan innan mina Agnes. Vänster med högra med till Dorita Jojic. Så där Agnes med botten mittfyra. Liljan Joros. Agnes. Liljan ut av manchen. Här är det Jacqueline. Räcker in över botten. Där kommer in fyra. Och så kan se där. Botten för ut och botten dömt till Kintel. Men han stack från en Kintel spelare ut. Men jag vet inte vad han... Ja, jag vet inte vad hänt här. Nej. Man kom i dörr i åter av ut. Ett land dömt tråk till henne. Jag vet inte. Det kan vara. Kintel latter i Alope. Här är farner 25 minuter. 25 minuter efter fyra halvleken. Kintel är fullmanna i hesestånd. Och Sona vid botten. Och vid Hilton. Där frikast. Jag stövar ner alltså 8-6 till VHF. Bara vid botten mittfyren. Så är det Bjärsta. Så är det Sona. Marianna. Så utav Vanchen till Sölja heterna. Ja. Så där Marianna. Nej. Jag når det Marianna. Skjuter. Kintel, det är bara det pressspelet jag känner och det blev förnämt att läsa av. Det må simpelt. Vi har inte funnit ett skott så känner från vänstra back. Nej. Det är bara av högra back att det är. Ja, här kör så dåligt efter alles fel. Och här är starträck. Man inte kontraspel. Nej. Marianna, så är det in i vratter, Sona till Bare. Får jag något rätt? Ja, och det är här är det trött där. Man ser tydligt att batterin är inte fulla där. Nej. Bjärsta kommer ut av Strignen. Så där Bara som Reiner. Missar bollen. Blir dömt frikast. Nej, det är en lakrigiri i det. Jobba om Parston. Det är alltid man kan säga. Och det är så. Man ska se att så är. Det kan vara spalt i ötlång och så här.
Så en botter som för ut av någon. Så det VUF. Dorita. Inamina till Agnes. Venstre mejen till Liljan. Jacqueline. Liljan. Agnes. Så kommer en frisk spelare in till VUF till Sara Björk. Så spelar vi 5 strykspelare. Ja. Och då är det för en paus. Ja, och så spelar där bollen i strykarna och tar det brastkast till VUF. Ted Fredriksson vid Hilton och i Kintesvägen han ska skjuta och brastkast till VUF. Ja, väl spalt in av Jacqueline, ja. Och där får jag spela 5 strykspelare och där fick jag löst uppgåvorna bara VS så där är det som funkar VS. Och Liljan skjuter brottkast. Så för Alta är Skärri och i Malmö så kände jag stanna. Och Liljan är vanliga pura. Iva Leifström tar brottkast. Och han sitter tryckt där. Mycket tjej till VUF. Kintel i alla bättre. Marianna och Bara och Suna. Marianna Inamina. Till Bara, till Sune. Runt åter. Björsta. Marianna, Suna. Och hon röjnar på Jöknon. Det lukas inte. Bara röjnar Eisen. Släpper Eldrische. Marianna. Ut till Tori. Marianna. Onkel öjliga strilter till Kjellne. Händer han inte allt någon. Ta röjnar färre 1 och 1 och ta händer. Ta för inte till några. Anke skjuter. Utan kanske Marianna. Hon åttalle hon fer helt ute och röjnar sig från vanchen nu. Och Malmö kör vi F Bjarkar botten stöcker spel. Kjente sekunder få en efter. Nytt allåt till Kjellne. Bara till Marianne, till bara vänster med till Sona. Som skulle ganska spekulera på Marianne i rum och pröva Sona här. Så det här är nog så lastar och i rollen och ja. Så för Tori. Marianna. Så tar bara. Marianna, Tori. Där ränner sig affären också känner nu. Marianna löper upp och skjuter. Och värjan kör vi FR fätra botten och tar hotna kast till Kentel. Hotna kast. Så där bara. Då vanchen efter bara. Så händerna uppe. Så där Marianna som räknar att färre Jöknon. Men tar släpper ju Jöknon och på hända mot han. Kan man mera till. Nytt frikast. Och så där Marianna lever upp. Och Malmö kör vi i F-färran. Halv minuter efter. Ja, och EF kan ge sig gås monter och kanske få sätta gott och alla upp och så är det kunde komma 3 mål framom. Ja, det. Det är väl det är en god mat att gå utgångsstöd till sätta några så där ja. Det är också kontra efter en Liljan. Och hon ränner att bråda sig i Jöknon. Där blir det frikast. Så är det 5 sekunder efter. Så är det Dorita. Lever upp och skjuter. Och hon skårar ett väldigt skott från Dorita Kristoffersen. Dykst upp i hattene till Tutsi. Ja. Vi såg jag hur gott och har skott hon häver. Ja. Jag menar jag hade fullkomligt avgång för distance. Kentel häver inte. Kentel häver skjuter. Det är Marianna. Kentel kunde en annan för uppa skjuta. Ja, det kan man bara också om att jag flott runt på kaballerna sen det att kanske att Tor får ivra vänstra vank och Marianna får vänstra back och Suna kom in och högra back. Och så kanske finns ju lagt Maria trust då. Och så vi är för det bara om att liksom Abitcha spärkligt på för att skjutarna kör vi är det till skarpare än till Kindle. Ja. Och det är ett färg mycket spelstil. Kindle lever neck på man spel pressspel i övergången och EF kör vi skott utifrån. Ja, men det märks det är dagen där på att det är 3 distren efter Pound Dövon och annar distren down där och Galdan för Berlin. Det är inte samma flow över spel någon och det som är det är helt tydligt alltså. Och vi såg tydliga att spela ta där skulle renna kött att det så är det sent. Ja. Ja, nu tror jag alla månne och
Jag har en sån känslig avgör tar vi först var kommit 3 mål framom så var avgörande fallen. Är den fallen nu kanske? Nej, det är för att säga men vi så gärna lite skitse alltid att VF är lättare vi att komma till skottchanser. Ja, det ser ut som att Kintel har inte neck för allopsmässigt i det. Alltså, Nej. Kommer vi alltså. Nej. För hade gärna plan vi att rokera sen runt och men jag har alltid stadväck att här är öliga laster i rollen. Ja. Jag prövar flott runt på rätt efter. Ja, det här var det så halvleken till att ta sig om. VF över vunnit sig och gärna höckliga stöv här i halvleken. Vi 3 målen om man 4. Touch tjej är stövan. Så nu får det så chansas like fair och i sättna halvleken kvar krafter tar är och tökar tja Leonon. Och vi stackar ena löt här och får några kartonger ur havn och vi är åter tar i spelarna kommer väl natter.
Så här. Ja. Alltså inte jag kommer under det. Ja, Leivor, vi kan bara komma in här. Ja, ta fra börjat nu. Badum. Jo, så och här är då spelarna kommer av till atter till 17 halvlek. Jag vill säga det här tredje och sista FM-finalen i kvinnlig handboll. Och vi och jag är 8-26 här i halvlek nu. Och en Kindle ska så göra botten upp. Och det här blir kvar löte. Och låta få. Fältene av vattnen och Ja. kommer där vid kaffekoppen och Ja, det är alltid det här det vill jag ha få på plats och Aron kanske. ja. Här är det så stort från avskåra plats någon till vattlen. Att här vill jag lyckas som får rota folk väck av en. Ja, det ser ut att Tori Arke Samuelsen, hon börjar åter i Hinnoborna nu, här som plejer att spela. Ja, och Marianna är flott i rummet Ja. nu. Så är det en normal uppställning. Ja, stabilisera spelet känner. Och vi sitter Birda, Sona vill kvällt och Birda. Börjar ha Hinnoborna. Ja, och Anja Eliasen kommer in av vanchen. Det är börjar som Vi vanliga två uppställningar där har haft. Ja. Ja. Ja, det är att få fältene in och ta i allt. Ja. Det Allt ska börja, ja. Ja. Det är ordentligt bara att spela en själva vid att komma till sand. Ja, spårningen är om Kindle kommer att tro efter. Eller om VF nu har vunnit en så har Lashley att här så säger han förra heter här bara halta törn och för att vara ivelotan. Kindle är första alloppe och botten är så bara om ett fyren så är det Marianna. Högre med igen till Birgitte Morstansdotter. Och så runt åter Birgitte ut av vanchen till Anja. Bara Marianna, Tori. Och så ända botten här startar Kindles mannen. Botten kommer inte längre fram till han som botten var över till. Så renar det åter och här etna så Marianne Esberg att sända bollen in efter VOF i gåen längskottet. Så är det 28. Så är det VOF som är i Allopen. Agnas till Doriten. Agnas åter. Och så är det Lilian, Agnas, Doriten. Lilian av Mistrabatchen. Så är det Agnas, så är det Kate. Och så är det Agnas. Nej, Lilian var där. Nu är det Agnas. Innemåter. Så är det Doriten. Stött mittfyren. Att det Agnas. Hon skjuter. Och botten blir rätta brev och i varje garnon och detta för händerna av Malman och Kindle. Kindle later ju alla på en. Birgitta. Så är det Marianna. Hon röjner att tråka sig i köknen men värjan kör vi och FR stäggande. Frikast. Så är det bara som är på botten mittfyren. Birgitta. Och bara. Så är det Marianna. Runt åter. Bara till Marianne. Bara Hansen. Så är det Löv och känner det måste stå Birgitta som ja mittfyr nu blir det motor så är det högre så får bollen åter och så är det Marianna och så måste överlägga så är det så röner bara så vi skottar men här är det Kristina. Ja och det är väven fram Chachille det är vita om det ska klara få skotten är ut fram. Ja, nämligen. Och så en point teknisk skott från Agnes Olsen. Ja, hon är strong on att det är så tekniska skotten som bara vill aldrig ska i jacknon. Hon drev skottet under blocken. Ja. Så hoppande underskott. Ja. Här är 11-8 till VOF. 2,5 minuter i färden och i sättna halvlek. Kindle i Allopen. Och bollen är till Marianne Esberg. Och hon släpper i jacknon och vi är så ja, så färden är stöjt och i jacknon på restauranten nu finns det. Ja, det var inte. Det var allvar. Ja.
Det var inte som förberedd sig mot henne. Nej. Men hon kan ha finna ett för då. Hon kan ska dottern sen till utlandet. Nej, det fick han ska Jonas. Fick slä i anlite. Ja. Ja, men hon på tre en kontakt utåt. Så Ja, jag släppte sig inte an och så honom. Händen kom. Och Kintel här helt inte ordentligt vänkerna och få i spelet. Nej. Ja, så är spelet uppåt till Tichen. Birita till Barre, Marianna. Runt efter, bara mitt fyra. Så det Marianna att det blir hon är snyggt in och strykerna och färs och brottskast. Det kommer det mesta från Marianne. Hvis inte skott så är det en frispelning. Ja. Så har vi runt alla sådär målvägarna. Ja, är det Fria som ska rännas nu? Ja. Fria Pettersson står så väl då han kom in i jar. Ja, du tog också brottskastet. Nu minns jag själv. Men kanske inte. Marianna i brottskastet. Hon räcker av stancherna. Ja. Det är alltid det psykologiska och i snära skifta mamen. Det är ganska bara att Fria ständer där så blir hon aldrig. Ja. Och utplacerar. Brände isen i jar. Jag gör inte det. Det är som jag har hållit med minnast. Ja. Ju för Fria. Så där vi är fatter. Agnes. Och så där Lilian. Agnes till Dorothy. Heidi Maria. Och Agnes. Och man kommer jag någon ut till Heidi Maria. Esa för Lukas inte avast. Så där Johan. Så de kände för att kött mot alla på stan. Bara så där Sona. Och hon ger några fotskifter här men släpper inte jag någon. Frikast. Sona i bollen till Barren till Marianne. Bara mitt fyra. Sona, Marianne. Bara. Och högra mejen. Vänner sätta färden upp. Och han går inspelningar strykerna. Och här lockar det Björste Johansen. I dag har sen alla ute av sån inspelning. Ja, slett inte. Och det är som det vi lägger öliga tatt att 6 meter linjen är här och det är slatt. Man har gå inspelning. Ja. Och bara satsar och för flott vägläggarna och så är plats till inspel. Ja. 11 minuter. Vi är i allopen. Dorita giver om till Liljerna. Lever upp och skjuter men Maja ja. Så är det var första skott i allt Liljen som inte får. Hon har haft en god skott som har sitter. 5 minuter för när det sett någon lägger Marianne om man kommer check någon. Men efter det Kristina i målen som bjärkar. Så målmänner melda sig ordentligt in i this no Bayer. Marianne ger allt rätt hon vinner gå kroppsfinte men vinkeln blir inte för kraft. Ja. Så där vi jag fattar. Och 8-11 minuter nu 5 minuter i final. Dorita Kristoffersen, ut av vänchen till Heidi Maria Axelsen, innan min av Agnes Olsen, vinstre med till Liljen Nanchurus. Agnes, Dorita. Och hon har affärer själv och hon ger atter en avloppsfeil, hon tråkar och tar ut dömt emot henne. Bottren dömt till Kentel. Marianna, Sona och hon är mitt fyra och så missar hon botten. Missar bara botten ur honom. Ja. Hon alla jag dribbla in och köra såna man till man och men hon missar snacka bollen. Så det känns färja man Sverige Liljerna. Tar ju så plats till Agnes och hon fyr i mitten och skorar. Super flotta Agnes här hon kan ju finta och så lägger hon bara bollen in. Ja. Så det bara. Så det Anja. Avanchen men för inte mål. Och det är samma vi såg ju gör att Kintel bränner och ettla och skjuter och vatt i all spel. Och så för vi är från där nu är det 12 minuter. Och vi är för i alla fall. Dorita till Heidi Maria. Agnes mittfältet, vänster med in till Liljerna. Dorita, Agnes.
Så där Lilian Agnes bara kött VF. Och frikast. Gentle fär inte ordentliga bildbukt vi Agnes. Hon ligger och irriterar där alla tiden vi är. Ja, gott köttspel kör VF nu. Flyttar bollen köttsvinna mellan Agnes. Och så där Lilian. Hilden. Frikast. Så blir det Birgitta Morstansdotter utkvar till Kjelle. Så ska de göra det. Hon helt och fast. Ja, fick spela en allt. Då har VF ordentligt gav möjlighet här till att komma 4 mål fram om vi ska få mål. Här heter alla den. Ja. Dorita, Agnes, Lilian, Jacqueline. Så för Agnes. Hon skorar. Agnes spelar en ordentlig gående. Ja. Ser det gott. Hon öliga väl att finna hållen och lite crossa upp och man ser öliga flotta Agnes. 13-0, 4 mål av månad. Nu är det en verklig avbjörn till Kjelle att komma 3 till. 4 mål 18-4. Bara mitt 4. Så där. Till venstre, till Marianne, till höger, till så utav vänchen. Där man kan ju ändå här spelaren som utgår till resten. Marianne Reiner. Per frikast. Bara så det Bjärsta, så det Anja. Och Anja Reiner av vänchen åter av stångarna. Ja. Gentle hej kanske möjligt hvis nu här ordla brände eller var friska så kastar jag onkel ett nu nära och med alla andra bara färra. Ja. Lilian Joros skorar. Distribuerar outshot nu hisa lötna. 14-0, 8 minuter utvinner 20 minuter för nu. VF skorar förra för nu och tar glöj bättre till Timon. Och tar fullkomliga stöjer i Kjelle. Tar får inte mål. Nej, man är uppe till VF och hinner hänga vid nävnen. Ja. Men det var de hesa tog in och gör en har knappar 20 minuter in och sagt nog hålla sig ta filmer knäcka i Kjelle. Ja. Och VF har simpelthen skjutarna som klarar hamra bollarna in och Agnes läcker finner sig fri i rummet ner och arbetar vi 15. Och jag undrar bara om vi Gentle inte prövar tjej mot det här var stora trubbelagar. Men ja, det kan man ut. Ja, det kan man ut men där upp att här vi några Atlant. Ja. Så är det klart att ta kan spela upp att rätt den här stretching till Kjelle, time out. Och ja. Slasher 9 minuter farner. Här är första match till VF. Kjelle blir fullmanna om 15 sekund. Kjelle Jalope. Bara. Och så där Marianna. Bara. Här är det så strykerspelaren Bjärsta som röjner. Att vara vi och i alla spelen. Så för så röjner Kjelle vid en skott i halta på hoppna kass och bollen är färdig omvägs en VF fram. Nummer 5 Kjelle är kommen in till Banta bara detta ja. Så där Marianna. Vi är en till bara. Skjuter bollen ner i golvet och upp i händerna och Kristina Malmström VF. VF Atrialope Lilian till Agnes, till Dorite. Agnes mitt fyra. Vi är till Lilian Joros. Så Agnes. Det är helt annan flow i spelen och VF. Där spelar kött alla spel. Vi variationen. Och tidigast att vara mentar kanske då öppna lastna. Och så är det att Kjelle inte kan finna ett annat grej nu. Så jag ständer. Om inte annat bara för att Monor inte ska ökas. Och Banta bara detta hon för så går sig ut i Liljerna och så för går hon ut i det nästa och om inte annat bara
akkurat aggressivitet i ja, alltså. skapa sin energi Ja, och att trunna på attentionen. Ja, nämligen. Så där VF Aknas att Romsöten Dorita loftar inte. Och här så det till sätta få utvisningar tar man spelar av matchen till. Och så en för ligga botten i net någon chans. Chandler Maja stöddes vi igen men som vi sa flyer för Jarresten så missar de bollarna in om tar nästan huvudar. Ja, och skottet var inte sälja väl placerad. Nej, det var Dorita som sköt utifrån men hon häver skottkompetenserna. Hon kan skjuta lätt ut från bollen. Hon var dejlig någon av Charlon Tainon. Så en god inspelning av stryken av Chandler. God inspelning av Chandler från Marianne till Björsten. Och över Hilton och Dorita för så 2 minuter för att välja och Harlot. Det var passplats. Men Chandler lever nu han har lagt runt vid 5 strikspelare. Ja. Så öppnar ganska center för det. Ja. För backspelaren. Eller inspel till striken. Ja, Marianne till och så från Vanchnon och Slesjona dotter skorar så från högra vanchen. Ja, han går ja, runt här. 15 touch. Eller vi och halva minuter färne sätta halvlek. 15 touch till VF. VF så i Alope och där färrar vi fotlar mannen fram till tar ta målmannen ut. Där var en utvisning. Det är det som Chintley 20 år sedan. Nej. Och jag heter Maria Agnes. Så där Lilian. Agnes till heter Maria. Agnes åter för in motor och man kommer jag någon. Och Gersta för helt igen. Agnes till Heidi Maria och Miss Högravanche. Agnes åter. Ett underskott. Maja Ferran. Nej, nu är det hinmalmaren Alta som har kommit ner. Alta är kommit ner, ja. Maja tog inte stora och nej, så är det skiftar ut. Så är det Marianna Esberg och han det var inte man var inte in i lotet. Nej, och så är det marginalen helt inte så inne till Kinley, ja. Nej, tar räcka stänknar flyer för. Ja. Här var och hade det ofta månaden tar man ströjes så är det ett namn inte så smullande. Det hänger ofta samman. Ja. Att ta det ryckar så är marginalen ofta till vilta resten. Ja. Så där vi är fatter. Lilian, får inte nej, ja. Då så udlar vi får inte undskott men brast och inte Sverige nu. Okej, så så Monte Chintle skora på ett här som där så var det så ja, och Chintle prövar en runt och men så jag vill bara att Lilian hon satsar allt det som hon äger och till månaden. Hon kommer i mitten och loftar. Ja, för vilta mer. Men botten får sig ut så det blir inkast till Chintle. Anna släpper Jacknon, men räcker inte målen men för rostkast. Så kvar där sig fri in åter. Ja. Det gör det. Och Marianna är väl som man attlar räna innan för att säga. Jo, och vi släpper Gerard ordentligt. Det blir reisen så det så vi är välja för det är bara Marianna som höster alltså som kan färra. Nej, det är Oslo som att det ska skjuta det så för. Hon skorar så är 15-11. Så där VF som är fullmanna åter som är i Alope. Och här var bollen mitt för Agnes till Liljana. Agnes så där Dorita. Heidi Maria Dorita skjuter Agnes. Lilian Agnes Dorita Namin åter Agnes. Atromse och Dorita Ivrom till Liljana. Lebrop skjuter vi så inne. Gentil och Alope Rena spelar kött framåt bara utav vanchen och Slay. Det bara åter. Och bollen blir spalter så från vänster till höger och nu är han kör bara vänster med till Marianne utav vanchen till Tori innan med åter. Så är det bara utav hinvanchen till Slay. Marianne som har kommit jack någon och det blir frikast.
Det ligger nekva Marianne, hon ska röjna att göra sig här intrivna, Kjell. Och ta en vita vid erfarna resten här. Och här kommer ett gott underhållsskott från Barry Hansen. Och han säger att, och så är det 15-12. Och Kintel hever Edna Peter vi time musikspelaren. Ja. Och vi efterteker timeout och i varje parten hon hever Kintel liksom klara att stressa Liljerna nu är så slötna. Hon skott en fejskott här som inte är så. Det kommer bättre fram och igen. Ja. Så är Sattning håller igen, akkurat här var färre och akkurat här efter. Och 3 mål i Ramone, 15-12 till VOF. Och jag vet inte om Kintel ska spekulera på att jag ta en eller två spelare ut. För att vet om det klarar att komma, tror jag att det här ligger väl ut i finalen. Ja. Så att här är det 3 mål för dem. Och här må röna också. Ja. Det gör det inte först i alla. Så är spel upp att titta. Vi är i F och i Alpen. Doritan till Aknas, till Liljerna. Så är det en ny spelare kommer in. Så vi är F ute av vänstra bunchen. Och det klarar ju bröder. Att det är det nummer 8 Inchbjörk. Nej, Vegastedt. Och Ranti Vegastedt. Doritan är uppe, skjuter om för det. Ja, nu sitter skotten knappt så gott så vi gör. Nej. Och där skulle synda långt ut eller skjuta synda långt ut och ta schema vatch skotten. Marianne kände så där bara hon släpper jack någon och hon skorar. Ja men nu stöttes det inte där. Nu är det bara 2 mål om månaden. Det var 5 mål om månaden och Janne. Ja. Så kände det vakna åter men så spårningen kvart händer nu. Det är resten till att fler spelare bjöd in. Så jag Aslash för mål och bara för mål. Och Marianne hon hon släpper resten till. Det är några nya spelare som har kvälter som jag kände jag i varje nu och Pastus i alla på nästan. Aknas, Liljerna och Dorita. Aknas efter. Och så är Liljan, Dorita. Vinner motor, Tori, håller henne. Frikast till VOF. Ja, det är mera lustbrakt utan grunden nu. Det var en tassis och shot. Det var 5 mål att han fick ta så han ut nu. Det är så kan det lösa inte för chatter. Och då det tar rens i åter och skotten sitter inte innan ramen här nu. Nej. Och Akna ser reisen hon la och arbetade vi kroppsvinton och fan hållne. Kjente latter i Alopen. Sergio Manotter för sätten hålla chans då han är 15-13 till VOF. Och bara till Marianne, bara efter Osley. Och så där bara Marianne och så där Tori. Och Vansnon in 4 efter mitt och så där Marianne lever upp skjuter. Här fick Malmö så VF Patrona. Skottet satt väl helt upp i hotten men här var Kristina. Hon fick hon färdas sin drar runt att hade dansat igen som Malmö ska leva och väldigt väl. VOF fattar i Alope. Doritan, Mina till Aknas. Så är det Liljan, Aknas, Doritan. Mina efter Aknas Olsen. Och så blir det Bruksla. Och får jag se där. Domarna tar så ser man. Men det ska inte presentera domarna. Att det är han själv bara Brinvik och går in. Christian Eli Zacharias. Ja. Jag vet inte vad det snackar om. Men nej, jag tror också Christian Eli har observerat och han vill veta vad hin helter om det som han har observerat. Vi ja. Ska bli det så. Han för lomman efter en rätt kors till Ranti Virgastötter. Kör vi igen. Jag vet inte vad hon har gjort. Jag vet inte vad händer här. Nej, det sa jag. Om man slier ett eller annat. Hon sänder som kanon sägs nu. Ja. No.
Ja, han vet ju inte om. Nej. Och så 2 minuter till Anna Själva. Björste Johansson känner. Ja, här är också vidare som är färre onkel närdest för tarra mitten har sagt hans. Som han häver ja. Jag hade där vet inte ordentligt att det fungerar att Bölten VF missar Bölten, ja. Vi så just att bra här så för en utvisning eller rätt så missar det Bölten. Det som händer är att Kintle för Karl Freisen, ja. Ja, vad så? Ja. Och så dömer där. Nå, så är det bollen. Allt om att det och inte skillnad kan som helst. Ja, nej. Alltså tar vi säga att ja, det blev så det att VF släpper av varvet alla på alla då. Ja. Så blir det upphäva. Jag vet inte, men här är det Hartvig Johansson är så domare ägglare och här är en ägad domare i Eisen så kan man lycka raföra den. Ja. Jo, men så är det färdigt jag alla de rött kanalerna här så vi måste bara. Ja. Gå tacka att detta blev så till. Men kvartas snurr om det har vi inte begrepp om alltså. Du idag så skadda men det må vara onkel närdest. Ja, är dock med en albo i färd upp och ja, spelar ju upp att det vi är alltså i alla fem. Berlin har en spelare ute. Doritan, Agnes. Och hon ja, och är dock vi Agnes kan göra Agnes ner. Ja, nu kanske helt att gå runt resten av öliga Harley. Det är gränsen till affären ut. Ska han sätta hon för ett gott kors det är inte lite bruk för jag kan nu. Nej, inte det. Så då Doritan. Och han sitter. Han ska åter Kintle lägga väl haft han rent mamman inne i sig här. Ja. Jag hade där skifta om att nu. Så är 16-13 till BF. Och att han var en halv minut till färden. Maja är kommande mål efter Kintle. Finns ju en lilla kvult. Och botten ner till Marianne. Så är det Tori. Bara Marianne. Och en stryken att det misslyckades men domarna säger jag vet botten med andra till Kintle. Ja. Att Maria trackar strykna så hon ger ivsak. Och alla på Kintle helt fram. Tori till Marianne. Tori åter. Så det Marianne. Så det bara. Och så ut av vanchen. Och Malmö kör VF Bjärgar. Och jag ser gott Malmö spelar av Kristine till att hon läser skottet till Asley ja. Asley knäcker i andra där fick mål. Nu löper hon avskottet och Bjärgar. Ja, hon har haft några tryggande Bjärsingar i så löt nu tar det annars ju alla spelare VF fasta i center. Ja. Och så är det Agnes som kommer i jacken och skorar. Och så känner vi Agnes här tar det man-till-man-spel att och smyger på boyn. Ja. Nu är det stövan efter stabiliserar kör VF. Nu är det 4 mål efter månne. 16-13 och 20 minuter efter att spela. Marianna till Bara. Osley, Bara. Marianna, om man släpper jacknon. För frikast. Ja, bara med fyren till Marianne, lever upp ut av vanchen och så det var flott. Det var bästa detaljen och det någon idé. Men hade varit högt anlagsspel, ästen vi våa och i. Det hade kan hade lockat spärra visst allt gånger upp igen här. Och det var så Tori Arke Samuelsen som kom och genom flickvaran Sveiman till helt från vanchen och lofta i högt uppe och skora i öle väl. Så där Lilian innan striken. Ice Gospel för VF och Ice gott lopp från Kate Fredriksson. Så går handboll till löpningen. Så där går handboll gå under detaljen här, ja. Och att chans stand till VF. 20 minuter efter. Och Kintle Sverige han för fram och i skjuttarna av VF och det öppnar så till möjligheten till inspel till Signe. Nettopp, ja. Så är det Kintle Latter, Sona till Baren. Marianna. Och
Så där spelar Schottare, Marianna. Och över om till Sune. Och Namina till Marianna. Så där till Bar. Marianna. Och Rainer att komma in emot Värn Chavef, men så händer det mer. Nytt frikast. Marianna till Sune. Bara. Marianna lever upp. Och här loftar där. Eller Värjan Chavef kommer 4 skottet och perfekter av botten. Så där VHF efter Aknas mittfältare till Dorite. Ja, och ska inte göra något nu så förmodar pröva att satsa sen i varje spel om kanske attacka. För spelare ut eller kanske trutchar. VHF är bara det här bättre. Ja, och här blir broskast till VHF och T2 här var så fotfimma spelare som ger sig räddningarna. Ja. Hvis det inte skjuta utifrån så är det då elspel i 15. Ja. Lilian vid broskastet. Och hon skorar en annan för. Till kvarje ena för hon skorar. Det svidas inte. Och här är Nujchan Fjörstan. Och så är Stövan efter här som är 5 mål av månen. Och VF cruisar backlitas där. Ja. Det var en lite löt att det blev spännande att det kom ner 2 mål. Men så har vi bara VF teacher är pastar för det och det är Aknas och det är Lilian som lukar som ja, så Kentel i Röverköp jag till man Sverige och är inte snart. Det är rocken vi tar för att göra runt vi tog in nu. Ja. Jag vet inte att han ska alla trutcha backspelaren så VF. Ja. Det är så. Jag ska stärka ut det. Ja. Det är snäcker spännande att komma ut nu nu för att stittas. Men man får se att det backsidan kör VF. Hon är stabil. Så här har vi det Agnes som tar inte ligga som Sverige efter så punkterar de för jag för. Ja. Ja. Så är det klart att spela efter. 21,5 minuter efter Nujchan Fjörstan till VHF. Kindel i alla fjätter. Marianna till Barre. Så är det Anja Eliasen. Och Vansnon. Marianna. Så är det Tori. Ja, så läs. Hatta var näka auto en övergång från Tori. Här har vi spalter upp till. Hon har nämligen hon Dora där för upp och skjuta. Och luckas där. Hon hoppar högt och häver ett knappt skott. Ja. Det är ju ganska strikt i alla spel så känner jag att det kanske är undrast att det har brukt Tori Sindomar vi renner in och spelar något skott. Så är det Agnes. Hon är alltså spelaren och i hon är akkurat som tar har henne. Ja. Allt luckas ju henne. Ja. Och tar lärt han att gänga pura läsa för det nu gör han så där efter henne men just hon var resten nu go with jar. Ja. Och så renner Kentel Marianna till Tori. Här är 20-15 till VHF och vi har spalt i 23,5 minut. Kentel i alla fall. Tori till Marianne. Så är det bara Anja. Och så Nice John Barry Hansen. Vi ändrar oss här under hans skott någon. Du sa det kört lite. Jo, hon träckte han och kommer så renneskott. Ja, nämligen. Som hon träcker under. VF fatter i alla fall. Dorita för in mot där. Så är det Aknas Amine. Och vi är rätt till Liljerna. Och frikast till VHF. Liljan till Aknas. Så är det Dorita. Liljan, Aknas, Dorita, Aknas, Kate. Och Dorita infyra till Liljerna. Vi är till Aknas. Och så är det Liljan. Och så fick Maja foten fyra. Gå Björking. Gott all upp av VF. Kintel Reiner får ett shot all upp i lä här. Marianna. Så är det Birita. Dorita. Så är Värjan av VF kommen på plats. Och
Kintel i Alopen. Så Marianna färn ut av vanchen och Tori färna batchen. Så det bara efter. Och hon kommer alla vinner jakten och Ja. så bruksladar Aren. Det är lite hål här men man har gjort det fet. Ja. Frikast. Tori. Så det bara efter. Hesa för skottet väl om man fyra. Ja, här var möjligt hon var kommit helt in att sätta han under. Men hon skjuter piver helt sätta han under vi mjadnarna här tror jag väl där. Ja. Så det BF. Dorita, Aknas. Det var på en kus stor säger mer. Jo, här är men i 5 minuter efter och här är det alltså 4 mål månaden. Så det är ingenium till att heta IVF vinna. Och nu missar där bollen i alla på någon. Och Kintel ska så få ett alla på lä men det får ju till skjuta alla på lä. Men i alla färder där så Marianna över bollen och Röns med skottet och efter är det Värjan IVF som blockerar. Hotna kast till Kintel. Och så är det Birita. Ja, det kan krank. Inte kör Kintel. Nej, det kommer här Ivesrak. Nej, det är Ivesrak ja. Ja. Så det är VF som är i alla fall. Dorita, så regnar där man Sverige Aknas. Eller, jag vet inte hur skipa det är så. Nej, det lägger han aktar upp alltså. Och så gör VF onker. Kör fet. Ja, det är nettopp. Aknas som regnar för Jökno men fetar och nägg. Så regnar ja. Så var det en rent att spela omkring läsan här men den botten ända inte motlagare och så för Westman vinner i mot Allop men släpper inte i Jöknon. Men Allop var där framvis. Här är det 30 minuter efter att spela. 2016. Sen det råkar lite spel nu. Han har löst det inte så vackert. Och näck misstök. Båda vägar. Så det Jacqueline och VOF. Sen är det Lilian. Dorita. Så tackar där Hanna. Och här var det frikast. Frikast till VOF. Agnes till Liljana. Lebrop skjuter inte. Vi är till Dorita. Och så är det efter ett underhållskott här som ändrar i Bergegaren till Kinle. Inkast till VF. Så är det Agnes. Och så är det Kate. Och hon skorar. Så är det optimal till VF. 21-16. Och nu trycker det på att nu är det bara 9 till. Ja. 2 minuter efter och 5 mål av månaden. Och Tori Argesamusen lanka till och botten sitter. Det också man får ju hon inte spasta batchen och ska ganska vara mer batchen ja. Ja. Och Kintel för fram. Och inte ta time out här och lägga bara för dämpa gemytterna jag sitter och ser spel bara. Ja. Det kan gå att höj och nu får Kintel helt fram så det skulle ränna flytta sig utan bort och få att höjna gänka. Ja. Ja, 2 minuter efter så är det till Liot och till Rangenevi om att VF är förra mästaren. Så här är 4 mål av månaden. Men VF behöver väl ta bättre alltså vi hittar över dessa båda eller så tror jag distan så var Kintel bättre han förra distan och så ju var VF bättre och i det samma något tydligt att VF vill det mer. Ja. Så spelar jag på att det nu är det så renner Roy här alla som man ser. Och så är det VF som är alla på och onkel Detter och så är frikast. Heidi Maria för frikastet. Så är det Agnes med bollen. Och Lilian. Dorita skjuter. Och Maja hälsar för helt om bollen. Så han inte får unnete. Bjarga väl. Kintel i alloppe. Birita.
Och hon yvar sig center kan ska göra bollen. Så är det bara och så är det Marianna. Så är det Tori efter. Och hesa för skjuter hon fram vid mål nu. Så är det målkast. 1 minut efter. Och Hötlen är Hötlen, ja, här hoppar och dansar. Så är det ända ner Kate Fredriksen, men så en god Björkink tja Malman Tjechinle, men Agnes var knapp. Och så är det Lilian i stein, och hon björkar efter Maja. Maja hon. Nu kommer hon vid startspelen. Så är det Anja. Så är det Hinmalmare som finner Björkingarna fram. Nu räcker det, nu får det spotten i nätet, samma kostar skjota. Men här tog igen till en halv minut efter en. Botten för Uda Vattnon och vi är inkast. Jacqueline och Kate Fredriksen. Så är det Lilian Tjoro. Så kommer Malmar fram vi. Och Jacqueline till Kate. Och hessa för Skitran. Så är det 22 Seichan. Så ska Kintel köra botten upp. Och kanske där få ett skott av träet hvis det lägger i. Marianna till Barre. Birgit. Barre. Så är det 5 sekunder efter, 4 sekunder efter. Vi hade Kintel Tömrich Meyer. Där lägger kanchen. Och så är desteren Lochen VUF har vunnit hesa här 3 och avgörande i FN-finalerna. Vi 22 målen mot Seichan. Och hesa serien Tritchar VUF. Färjamästare heter i kvinnohandboll i 2018. Och det är det första mästare heter i kvinnohandboll av VUF och i flera år. Och detta är så en stafestning av att VUF har sett sig av tronerna i kvinnohandboll till åter. Där vann ju ästen Steiba-kappingsna, vann finalerna i stor stöjle mot nettopp Kinle, som där nu i vi trutjadister har vunnit i FN-final kappingsna. Så det blev ett roteligt mästerheite till VUF och en flott greipa ästen i kappingsna till kvinnorna i Heson Vetsenon. Och här är stora facknaver in i Vattlenon. Och här är nekvar avskårar som kommer ut. De flesta är i Godlund äsne, akkurat som spelarna. Edla är sån här blå bunen som där här åt han. Och så hälsar spelarna. Och tacka för disten och distenar. Ja. Och här har vi så Agnes Olsen av VUF. Och Agnes har trott att det skulle till, men nu var det ordentligt bättre i det. Och till lucka vi färjamästerskap någon. Tack för det. Ja, hur ser det? Ja, jag får köra ny på nu. Jag är otroligt glad. Det är först för du är färjamästare för de vuxna, ja? Ja. Och det är några år sedan VUF var färjamästare i kvinnohandboll, men titta på jättes när några år kanske. Ja, det har vi. Jag vet inte när det var. Det var först i 2000. Jag vet det, ja. Det måste vara en 15 år sedan kanske. Ja, det vann Steiba-kappingsna. Ja. Så till det vann jag Steiba-kappingsna och mästerheiten. Så det heter ordentligt väldigt gott år Chategon. Det var fantastiskt år. Vi har haft det så gott in i banan och utanför gott sammanhalt och ja, det är bara det vi gör. Det där finns ju några Västmanlandsdamer hemma att spela på Dorita och nu är Jacqueline till dömes så jag heter väldigt gott sammanhalt där Linan. Ja, det är det. Vi har det otroligt gott utanför banan som sagt. Och ja, vi har visst att vi då ska stanna samman till det gånger motor. Då så vi tar vi röst och natt lära igen. Det låter stanna samman då det gånger väl men vi klarar att rösta och nattor och ja, det är fantastiskt. Ja, det är inte gott den första finaldesten, men vad var det som till rätta uppe på ett spalt det inte väl tack väl det. Nej, alltså vägen var fin så det skulle vi bara hålla fast i, men det var all uppe. Det var krampaktigt och vi körde in i mina och träffade fram av mansväga och det borde ju plats till hinnar men vi spalt för nek in i mina och vi tar inte köra av man och det fick vi så bra ut. Det är sån jar och det här luktar sen de mer kanske. Ja. Ja, och så upplevde den där distan blev fylldes akkurat med jaren också lunch i förra läget. Det kom några mål framom så skiftet så tog jag inte loj och men det blev ju ordentligt spännande efter till Sverige nog kört efter då. Ja, jag hade tagit över det här Atlantistan. Otroligt här det stör och där var tror jag intensitet där. Men det falls gott och vi tagit över det här Atlantsvägen så var sträva spela tror jag från alla så läs. Ja, det var sträva till att ja, det är tvär öliga goda vägar och jag håller vid det det vi vill ha hårt kontant spel. Ja. Så ja, det är väl hårt. Ja, men ända för hjärtligt lockar vi mästerhet någon. Tack för det. Ja, så har vi ett Tori här John Kindle som ätlar på 2 år av Isnam. Ja. Ja, Tori,
Tid helt damen ute i trutjadister, Arnda Lukas som fall. Det var nästa som spott att titta det känns livande chans mot VFS i finalen, men i första distan har tagit det alla bollen och kom här i jar kanske vinna goda chanser, men jag vet inte hur för var det som inte lyckas väl nu i Västmanland som i havn. Det är att vi får alla helst köra stora skjutton till dem och Agnes släpper att manövrera som hon vill av mine och det är för så vitt jag tror jag det är inte så jävla mycket mål. Så varje när det här var just så ut, men där här var X-faktor att det ledet ut det här så går skjutar bara mot backen som man inte ser så ofta i förskolan och så här var det Agnes. Ja, som är här så fot fem och ja. Och så här det sen Alex Alja går mamman. Han som inte glömma. Ja, och för så vidt går väldigt ser ut som tidsel arbete lyssna till här för jag får tycka om all. Ja, det skulle vi neckfärare och där det är det man väl ont att göra. Alltså det här var jag hade ju sett den 15 år sedan det var förmästare och så. Ja, och det har varit så redan allt kappingar och det att vi vunnit till första finalen till kanske tror att det är kanske tischa löttorna och inte vant att det helt stora och så här där skruva upp för det här i Västmanland och det är så som vi har upplevt det allt kappingar så det är det väl ont. Men hur ser det annars när vi är till kommer ju i bårfinalen i år men vi har haft ett fantastiskt år som du själv säger. Så är det matar så där vi går läge att gå utland. Ja, det är helt okej. Det är bara att vi har rymliga smällan hopp. Anna Brunnes förbordar och det var sånt jag missar. Ja, det är en jävla storm missar och hon är gå för touch 11 mål kvantist. Hade vi haft henne att säga att Marianne backträdna så hade vi kanske varit här starkare men det kappingar är varit okej. Alltså jag klarar inte att säga mer än till att nu har vi vunnit 2 silvermedaljer och det kunde vi kunde vara nummer 5 eller så. Ja. Men det är gott att vi kanske står vid att vi är en eller 2 guldmedaljer. Ja. Och så så vi tar ju fram efter det var ju mästare i fjärde så man kan inte vinna kvar för men det ska kanske lukas att nästa år. Det leder fortälja snacka om hur det är fyra till nytt kappingar där. Det är kanske tulliga, ja. Vi vet faktiskt själva här ska se hoppen jocken för så ut till kommande år tror att det är några som färre utomlanda och så inte vara vi får vänner skifta och så framväs så i halt vi ta det var allt nytt nästa år. Vi vet faktiskt själva. Nej. Ja, men fint och tack för att det helt spännande så lunch och något jag kan arbeta efter det. Ja. Och tack för att det var drickver. Yes, okej. Ja, tack för det och så tackar jag vid Sofos NR3 och vi för att ända henne. Ja. Vänner så de tycker det var stund kan spela om han vi känner inte upp till så kan det lucka få hets på Inka kanske Arne vid ända henne. Men det var inte man nå han upp till snär. Ja. Ja, eftersom vännerna inte är så långt väck så kommer vi få 2 år vi tar och vänner kör känner till Fleming Rappen. Ja, Fleming tid klara oss så att trusta vi är ute trutjar tester i finalen och det var slatta tar ett stischeskom alltså. Nej, det är alltså vi visste ju godt at VF var stærkt hold. Vi har mødt dem så mange gange nu. Stæberkapping, det skulle bare ikke gentage, så det var vi blevet enige om, men vi har også mødt dem i turneringen, hvor de sådan set har kørt os ud af banen. Selvom resultatmæssigt ser det ikke sådan ud, så er det mest stabile hold og det bedste hold, der er i rækken i år. Helt klart. Altså, det er fortjent, de vinder i dag. Ja. Og der her var nogle spushkompetencer og nogle positioner, som der altså, ja. Ja, det har det. De har det, der skal til for at åbne et forsvar selvfølgelig, og for os lidt ud, så har de en god stregspiller. De har faktisk gode mennesker på alle positioner. Ja, og der var skytterne rejst. Ja, de har nu er Agnes også blevet skyttet lige pludselig. Ja, nemlig, ja. Det var hun så ikke i starten, men nu skyder hun også, og hun skyder også godt. Og det er et hold, man virkelig skal ramme dagen, og hvis vi selv brænder måske 20-25 op, det ved jeg ikke, om det var det, men vi brænder enormt mange chancer i dag også. Og så vinder man altså ikke håndboldkampen, når man gør det. Nej. Så var alltså till vundar den första distan. Vad tar man ett landa det här momentum att det var och ganska för stora favoriter och ja, det skal du næsten spørge ind til, tror jeg. Ja. Jeg synes selv, vi spillede en god kamp den kamp, og VF var måske ikke lige til stede der, men jeg synes faktisk, vi gjorde det godt, og vi holdt alle aftalerne, og vi scorede sådan set også for mange chancer, som vi ikke gjorde de 2 næste kampe, og det er der forskellen ligger lidt. Vi var meget klogere i den første kamp.
Nu er det måske lidt med det fysiske, at det er hårdt. Jeg har heller ikke spillet ret bredt. Det gjorde det så lidt i dag, men det er indtil heller ikke. Det var lidt om, hvem der nu holdt til det tryk, der nu kom. Ja, och det var riktigt att spela kanske trudja dyster innanför sån få det är så. Det stämmer inte vad spelaren alltså. Ja, altså Marianne har problemer med knæene og jeg var lidt usikker på, om hun egentlig kom til at spille i dag, men hun har åbenbart dopet sig en lille smule på den lovlige måde. Altså. Så hun spillede fuld kamp i dag. Ja. Og det er også nødvendigt, for hun er sådan set den eneste skytte, vi har. Vi har ikke rigtig nogen andre langskytter. Tore kommer ud og kan også godt skyde, men hun er en nødløsning, den positive nødløsning, når det er ved at gå galt, ikke? Ja. Och Anna Brunnes han kunde släcka brukas mer så inte så Nej, det er det som vi har let lidt efter, og det er også derfor jeg sidder måske lidt mere afklaret med det i dag, fordi da jeg stod den 1. september med Tindels hold, der kunne vi faktisk ikke til Manali. Nej. Vi var så få folk, så vi faktisk ikke kunne stille hold, hvis vi skulle have spillet 1. i september. Der var Anna væk, der var Gudrun væk, der var Osley væk, og Marianne var skadet stadigvæk. Så vi stod faktisk i et kæmpe problem der. Så kommer Anna hjem, og hun er med og scorer en masse mål der, og så er hun væk igen. Og sådan har det været hele tiden, så vi har skulle finde alle de mål, som Anna hun egentlig også scorede, og som de andre også har scoret. Dem må skulle set finde et eller andet sted. Det har været en stor udfordring, men jeg synes, at pigerne, de har sgu kæmpet godt. Altså, halvdelen af dem, der er med, de er 16-18 år, og de to faste bagspillere, Marianne og Suna, de er altså ikke mere end 18 og 19 år. Ja. Så jeg synes også lidt, at mange har været efter os, men jeg synes, de har måske misset lidt den baggrund, der egentlig er for, hvorfor vi ikke har været spillet optimalt i år. For det har ikke været optimalt spil i år, det har det ikke. Nej, men altså her unge spillere, så det vad kan man säga, perspektiven är positivt alltså för dig så tror jag det är första säsongen jag knappt om alltså. Ja, det är det. I dag spelar jag med Solja på Vonka, hun er 16 år. Ja. Alda går på mål, hun er også 16 år. Altså, så selvfølgelig jeg ved godt det ikke er dem der skal komme ind og løfte det hele op, men det er sådan lidt Shot Marianne er kvart er helt unge altså. Ja, Marianne hun har været med på U20 nu her sidst, ikke, så hun er også lige derunder. Så det er stadigvæk unge spillere. Selvom man føler måske at det er et rutineret hold, så er de faktisk ikke så rutineret rent aldersmæssigt i hvert fald. Fint, för jag tackar där för insatt till lockar vi Silver High negocier och det ser ut som hinner ta blir lite när vi hinner ner an så bra visst du prefererar sofas in att det Ja, jag smider sofas in igen. Ja. Super. Okej. Ja, tack för det. Ja. Och vi låter ner där så Chintel som för Silver High i här och grunden till att vi i Shortland här var finns ju huvudet la hälsa på Inga Olsen en till att hinner rastvei eller vad det heter här blir lite när pratar vi hanterar så 25 minuter intervju ett lockshort där här nere i Gallen nu. Ja, tar vi på om heller. Så ja, men så fast det är till grunden som jag tar vi här nu tar vi Bevänjaren och Lishy Barn är det pura liksom avklara vi till att i verkligheten är det Alice som ska bli förra mästare. Vi hever manningarna till att vinna kappis nu och det har det så gjort. Och där nu kanske vi får Inka in här och ja, han är säkert förnuftigare än att ja. Gör kött jag vet inte ska upp att tacka hejs men jag till lucka in vi FM heter någon vi FN någon. Tack för det. Vad är den 15 år sedan heter känns väl vi nu att det få mästarhet i åter till kvinnohandbollen här i Norge. Ja, det är 2008 alltid senaste mästarhet. Ja. Och det är särskilt sött och att det senaste åren har livet rakt av alla möbler som gör att det inte har fullmanna här. Det har vi neckbuskejar, bandsporer och kvarstad så nästan. Det finns en 6-böt. Ja. Alla har varit på vägen sen. Ja. Så nu har det till varje vändning finns ju peppelar så ja, helt inte Lucas Leo korten heter väl Arne kanske. Nu för det gång upp alltså. Nu är spelarna toucher och det finns det då finns ju sommarspelare hemma att nämnda jag då så är vi några år nu och Jacqueline kommer vi åter och inte så att vi fraver ja att som hur där vad det kan hinna Arne ta lagans korten nu skulle det vara. Ja, alltså tar vi börja och så var det Einlanda truppor. Men så är komna forskjelliga trät. Kristina kommer trät och Fria kommer trät. Så det var en rätt stabil truppor i år och vi det var till Marianna som en annan för tyvärr måste ge oss skäja. Annars har vi inte varit där vi skäva så
nevnvärt. Det inte kostar next day. Nej. För att helt du är avgörande för att de vinner allt i år och tid har så mycket nu Berg och i FM och i Stäbarkapisen. Det ser ut för mer som tid här var större sportskompetenser, backchetan kan större mån hötta och kan skjuta och är man rörsla och kanske och så. Jag vill säga grundläggande är det som ger att tid är bäst i år. Alltså i det och i det finaldes när så det blir väldigt passen som är väldigt ofärtliga ord. Särskilt och jar och det. Kintel har öliga riktigt släpper joggen vägarna. Ja. Här standar några öliga starka robusta spelare som i det lucka totalt ner för Kintel. Tar pröva bryta vi har Marianne ur högra back och tar ger spel bättre i det. Men vi gör inte några fel i tvärför. Kanske tar det just en fall så rätt av den nästan bara när natten. Allsmässiga hvis vi tar det till mig där så slår Lilian till när backa ut Agnes spelar som ringas av det och Dorda spelar Ösnen en challenge star. Vi gör så backar Lilian sin ut men om man så räcker så hon pura frisk där. Så Dorda tar räcker målen ja. Slår Dorda till. Och där slår så Agnes till. Så till också riktigt att täcka. Ska lägga taktik ja men så kanske tracka en annan karaktär. Så men vi har haft en öliga ska vi över samvete om nu så inte nu mannen inte kommer på det tycker jag lätt att det kommer runt. Ja. Ja, Steip över hanta nu till VOF och så vill det här vi uppe låt. Och så är Fröje här och i hatten och i Västmanland. Vad kommer vi till ja? Fantastiskt. Ja, det är fantastiskt va? Nej, Montle Fjör här vi missar några spelare. Här var humör i truppen och var fantastiska gott. Tror vi det här var spelare som är sociala. Så där vill det stanna samman och gör trots att det var färg spelare efter Lenta. Så jag är väl där ordentligt uppsättare på att hålla humör och tar vi så och måste följa att vi får att kunna vara vi i FN och i Stäbarkapinen så hävdar det simpelthen. Ja. Det är öliga få kan säga breakdown job. Ja. Ja, men jag du ska släppa över till dig nu så hjärtligt tack Inge och tack för pratet. Ja, tack för det. Yes, ja som nice. Ja. Så är det så för oss så kan Inge kvicka sig över till sina manning som har vunnit. Ja, så för oss vi för att Jeva Sten i Västmanna och stått kunde bara säga till att det är det bästa kvinnliga och först från handboll och i Hesson Kappingararn. Det är inte event där. Nej. Och det så vi där nu i avgörande någon idé. Ja, och det är liksom anekon parametrar att det går var. Det har gått väldigt spel och där har gått skjutar och där har Eisne einstaglingar som dem vi så i Agnes i där och vi så i Dorte i Jar. Ja. Så det är den goda kombinationen av bäge av Lee team spirit och goda välja och det är en god blandning. Ja, vi hade vi för att tacka för att här ur VOF hallen i Västmanna här allt som är goal och allt som är västmanningar har sökt affektnast om till VOF är nu färdigmästare i kvinnlig handboll för det första för och en go 15 år och där har vi är omsorger finns det goda människorna som satta sig över så på alla målstöver tillväxt och i år. Så hade jag vet för att Jevast tacka för Jokon och i Bornon så då Sonne Merstein och Sofie Stark Christiansen och Runedam Varsberg Mentenar hene. Det blev alltså till vad det vi skriver här. Först det var nu glömde jag det. Samager. Ja, det blev en 4-5 mål mål. Men till lucka till VOF. Ja. Från Öknatlund här och här blev ju lite när affektnas här uppe på Paddelnon. Klockan är 6 vi får att Jevast och tacka för att jag kom här nu. Västmanland gör så väl tid efter i kringvattnet i hand.